Efter debuten i filmen Miffo 2004 har Liv Mjönes blivit en av våra hårdast jobbande skådespelare. Vi ser henne ofta här på TV4 i filmer som Hamilton och Wallander och tv-serier som Modus, Maria Wern och Torpederna. Livs tyngre filmroller har lett till hela 2 Guldbaggen-nomineringar. Och till vardags, när hon inte är filmstjärna, står Liv på Stockholms stadsteater och Dramatens scener. Men just den här morgonen är hon alltså hos oss. Välkommen, Liv. Tack så mycket. Äntligen i vår soffa. Ja. Man märker, du har ett otroligt långt CV. Du har verkligen legat i. Ja. Jag kanske har gjort det. Jag har inte tänkt på det på det sättet. Men jag har nu jobbat ganska mycket. Ja. Vad är det som gör, tror du, att du får alla roller? Jag hoppas att det är för att jag kan göra många olika saker. Men jag vet inte, eller kanske inte fanns någon annan. Hur väljer du vad är liksom så jag, när du tittar på, när du får ett erbjudande, och hur väljer du vilka roller du gör? Jag tror att det är sammanhanget och vilka som man kommer få jobba med. För man vet aldrig riktigt så här hur det kommer upplevas att göra en roll. Utan jag brukar tänka mer regissör, vilka andra som är med och så där, hur sammanhanget ser ut. Och ska vi nämna en av dem som du är aktuell med just nu, som förutom jag och Peter gillar väldigt mycket, även självaste Zlatan har ju lagt upp ett filmklipp där han tyckte att den här scenen från Torpederna var fantastiskt roligt. Vad var det som fick dig att vilja jobba med den serien? Felix Herngren och Jakob Ström och sen Per Gavatin från Grotesco har ju skrivit med flera andra. Det var en stor dröm att få jobba med Felix. Vad är det som lockar med honom? Varför då? Han har fingertoppskänsla när det kommer till autenticitet och humor i ett. Han kan få till det där, skruva till vardagen på ett väldigt bra sätt. Så det var jag peppad på, det ville jag prova på. Och det har blivit en säsong 2 nu som rullar i C-more. Ska vi ta och kolla på ett litet klipp från Torpederna? Ja, gärna. Ja, det ser ju ut som en liten, kanske briljant. Lite, men är fet som fan. Så det här är riktigt håll käften ring. Ja. Mm. 40. 40? Skämtar du med? Alltså den där går ju för 200. Barbro, för fan. Ja, men det är arbete och design och moms och annan skit. Jag kan inte sälja den här, bara materialet och... Då får jag inte ut mer. Ja, vad fan? Vi har möte. Stick med det. Vad är det? Vad vill du? Pepperoni. Pepperoni? Ja. Tack. Den är ju för fan som en bamil, du ser ju. Ge oss ett vettigt pris nu. Högt helst. Nej, stort skönt. Kan du bara kort förklara scenen? Lite kort, kan du göra det? Vi har väl stulit lite grann en ring som är värd jättemycket pengar. Och sen så ska vi sälja den vidare. Men det är ju svårt att få folk att förstå hur mycket den är värd. Sådär, så det är det vi ja. Ja, det är häftigt. Ja, så roligt. Förutom då den här väldigt välproducerade serien så har du varit med i 2 filmer som har lett till Guldbaggenomineringen som vi hörde i Kyss mig och Den allvarsamma leken. Det gick inte hela vägen fram så att du faktiskt vann. Nej. Är det någonting som stör eller vill du gärna vinna ett sånt erkännande från branschen? Det kanske låter som så här falsk ödmjukhet, men att bara bli nominerad har varit jättestort för mig. Jag är väldigt glad bara för att vara med i det sammanhanget. Så när man sitter där och man förlorar så är man typ besviken i en kvart. Men sen så går det över ganska snabbt och sen så är man ute och festar liksom, med sina kollegor. Så att, självklart skulle jag vilja vinna, men jag har inte sörjt över att jag inte har vunnit. Nej. Den allvarsamma leken var speciell för dig. Mm. På vilket sätt?
Ja, dels för att jag har gjort den en gång tidigare på scenen på Stadsteatern med Daniel Lind Lagerlöf, som inte finns nu längre, men som har betytt jättemycket för mig. Och då gjorde jag samma roll. Och sen när jag fick det här erbjudandet att få jobba med Pernilla August, som är liksom en av mina stora idoler. Så det, och så, sen så älskar jag historien och jag älskar Dagmar. Så att, den rollen du gör. Det, ja, precis. Så det var många komponenter som gjorde att den har betytt mycket för mig. Mm. Har du någon drömroll så där, som det där skulle jag vilja göra? Ja. Nej, jag har ju ingen drömroll, men jag drömmer om att kanske få ha mer att säga till om i produktioner. Som regi, producent, eller vilken roll? Nu när jag jobbade med Karin Fahlén när vi gjorde All Inclusive, så bjöd hon in oss skådespelare väldigt mycket i manusarbete och liksom tänka till kring produktionen i stort. Och det tyckte jag väldigt mycket om. Mm. Ja, jag tyckte på det sättet att ha mer att säga till om i produktionen, när det kommer till hur en replik ska låta eller hur manuset ska se ut och sådär, på det sättet. Då hoppas vi att det går i uppfyllelse då. Ja, vi kommer nog göra det med tanke på hur allt annat faller sig väl ut för dig. Ja, ska vi lycka till. Ja, verkligen. Tack snälla för att du kom hit idag. Ja, tack så mycket.